Oh my god, han fick en. Ja, vad bra. Och så laddade han om direkt efter. Han gör det här bra. Ja, jag har grafikbuggar som fan. Ja, där såg du en grej. Såg när han backade där? Ja, jag såg det. Gud, där. Han skjuter ju i taket. Kolla, där är hans favoritplats. Det är faktiskt ganska bra, för ingen checkar det här nu. Titta nu, han visar till om han inte skjuter. Botten då? Nej! Vad är han på med? Vad gör han? Nej! Nick, du måste klippa bort allt taskigt jag sagt om Martin. Martin är gay. Oh, han har negge. Nej, han har negge. Jag ser att han har en negge. Åh, gud. Det är nu vi, oh, det var nu vi satt och skrek, du kan inte spray control med en AK, vad fan ska du med? Vad gör han? Du skämtar mig. Ja, det gör jag. Nej, men nej, han köpte en SG, han gjorde det. Ja. Om man hade vissa... Oj. Han flyger in. Han har burst på. Ja. Åh, det kommer en bakom honom. Kolla på mig, vapen. Åh. Åh, på hans ben bara. Wow. Kolla, jag ställer mig där. Han blir pissed off på att jag ställer mig där. För han vill stå där, ser du? Bam. Min plats. Mm. Min plats. Kolla nu, han går ut i middag där. Ja! Åh! Snyggt! Kolla nu! Oh! Wow! Nick! Bosh.